när jag tryckte go. Ja, det var bara så. Nice. Yay, yes, ni kommer från portalen. Jävlar. Sutter, nu är din fru här du nu då. Mm, vill du kramas? Ja, ja. Kom då. Så kram, jag kom då. På det är det du säger du ska kramas. Vem tog du? Jag tog hans fru Villo. Men du, skynda på Andreas, varför är du så seg? Ja, men jag funderar på, ska jag ta roboten eller ska jag ta Wicked Bottom? Hon som är... Slår man ner saker? Librarian. Ja, du kan inte göra det, du måste ha göra en yxa för att slå ner trän. Du måste plocka kvistar och sten till att börja med. Yes. Kvistar och sten. Och slå ihjäl fjärilar också, man får både liv och mat. Kan man ha för mycket av någonting? Ja, du ser inventoren nere. Ja. Nej, men kan man ha för mycket av just en sak? Ja. Okay. Efter typ 40 kvistar då blir det en ny stack och sen fylls det upp. Så när allting är fullt. Men vi måste hitta sten och vi måste hitta blommor och gräs och typ allt. Just nu är det bara plocka typ allting man ser. Vad fan är det här? Whisper, play, say emotes. Okej. Okay. Jag vet att Andreas kollar på typ emotes fortfarande och kommer med. Join the fuck in! Jag är inne! Okej, hur fan funkar någonting? Kom tillbaka. Hur plockar man upp grejer? X står. Men kom tillbaka din jävla hare. Ska, du kan inte slå ihjäl dig med händerna, Nils. Nej. Men det kan aldrig gå. Jag hittar en flint, vi måste hitta mer flint. Allvarligt, kan man det fast det tar lång tid eller? Eller kan man inte det? Nej, det går, men typ det är om man har fångat dem i en fälla och sen typ slår ihjäl dem precis när man släpper dem. Ja. Eller om man har ett spjut eller någonting. Då kan man försöka ta dem också. Ska du tog upp den där marble-grejen? Vad är det för någonting? Det är en stort jävla block som du är runt på. Lycka till! Okej, okay, jag tar med den här. Okej. Okay. Går det bra, min fru? Vi ses. Jag låter kärringen med här, det är så man gör. Japp. Nej, men är det viktigt, eller? Vad fan är det här för någonting? Juicy Berry Burst, det har jag aldrig sett förut. Vad är det ens viktigt, den här grejen? Nej. Hur fan droppar man skiten då? Du får nog släppa den på inventory. Eller jag tror den är kanske på... Ja, där. Ledde längst till höger. Så där, jag slänger den och inte har skiten. Vafan. Så där, nu kan jag göra en yxa. Hur gjorde du den? Två kvistar och en flint. Och hugger vi lite trä, vi behöver ved till natten. Kom ihåg det folk. Och plocka all mat ni ser också. Det är morötter där, Nils. Gå och plocka dem. Jag har morötter. Det är en morot. En, ja. Bra, vi kommer dö. En. Jag har också en. Slå ihjäl fjärilar också, för då får vi mat och liv av dem. Det är dampgrodor här borta, så tar det lugnt. Jag hinner inte i kapp fjärilarna. Vad fan hittar du flinten? Det ligger lite överallt, det är bara leta. Ja. Det beror på vad det är för typ av värld också, vi kan ha otur och ha väldigt lite flint just nu. Sen måste vi ha pickaxe så vi kan få ännu mer flint, för då kan vi hacka sten och skit. Man vill ha guld. Här, jag hittar flint. Grymt. Tre kvistar, hur fan? Två. Ja, två. Eller två, tre. Sen leta på yxan och sen make. Ja, där. Du. Och nice. Se till att alla har 10 eller nej, 12 blommor. För då kan ni ha en krans. Fuck. Vad händer Nils? Okej, Voltex-grodan efter mig. Men jag har bin här. Gå ifrån grodorna, de har damp. Jag vet. Jag hittar en massa bi. De tänker jag inte attackera. Nej, det är väldigt osmart. Jag lovar att Andreas kommer komma hit med en flock av bin eller någonting. Alltså, jag vet inte ens vilket håll ni gick åt. Jag gick neråt. Tur att jag har min fackla här. Jag vet inte hur jag aktiverar den. Du behöver inte använda den än. När det kommer till det blåa så är det natt. Och det där är en tändare. Ja, okej, kanske. Problemet med den där karaktären, när hon blir galen, då kommer hon börja typ tända på allting som finns. Så håll koll på hjärnan också. Jaha, ja, du, ja just det, du är henne. Det som är skönt på henne är att hon kan inte brinna, så du kan gå rakt igenom eld. Hon måste typ stå i elden för att bli normal igen. Ja. Men hur aktiverar man liksom när jag gjorde dem? Men du har den på inventory, ni bara går till den och equippar den. Vänster pil. Nej, höger pil. Jag fattar ingenting. Jag har inte den i inventoren. Men då har du droppat den. Nej, det har jag inte gjort.
Det måste du ha gjort. Om, eller också jordrally någon. Se till så alla har 12 blommor också. Då kan vi göra en krans. För att få upp hjärnan. Nej, jag gjorde den. För grejerna för fan. Och jag har inte droppat den. Vad fan. Men om den inte är där, då har du ju fan droppat den. Om den droppas automatiskt i så fall. Nej, men man kan råka droppa den. Det är inte så jävla svårt. Det har jag gjort flera gånger. Jag får hitta. Det finns en ny flint här. Två stycken. Ja, jag ska göra en pickaxe. Sen. Jag, i alla fall, jag har gjort en fackla här nu så jag klarar dem något lättare. Jag gör den. Ja. Fan, vi rullar ju på redan. Picka? Vi är snart på vi är snart klara första dagen. Det är bra. Jag kan göra en picka, ska jag göra. Ja, gör det. För det, vi måste samla sten och från vi hugger ner stenar och skit, då får vi mer flint, mer sten och kanske guld. Vi måste hitta guldstenar. Det är picka. Det är asviktigt. För om vi kan få upp lägre på en gång, det är asnice. Jag ska bläddra ifrån mina grejer i inventorn så jag inte lukar. Glöm inte att kolla kartan också, det är mitten, D-paden. Ja, jag ska vet. Man kolla runt. Jag kan gissa att ni gick uppåt. Aha. Vi är vid öken grejs i mojset. Där alla har det. Jag är vid portalen. Så... Ja, jag vet inte om vi ska... Ska vi ha vårt läge vid portalen eller vad ska vi göra? Nej, vänta, jag kan göra så här. Jag följer allt plockat. Ja, men det är bara att gå upp från portalen sen rakt upp. För då är vi är uppe bland hararna. Jag gör en tillfällig lägereld här. Kan vi laga lite mat? Koka lite eller steka lite snarare. Morötter. Håll koll på matmätare också. Till höger längs i vänster. Vi får inte svälta. Ja, var det den här du plockade upp den här marble statuen eller vad nu det var? Ja, Nils bara runt på den och asfjant. Jag sprang just förbi den här just nu. Nils, spring till lägerelden. Vi måste vänta ut natten. Jag hör. Sådär, jag ska lägga mat så länge och bär, just det. Hallå! Alltså, har ni ens någon mat, eller? Nej. Jo, vänta. Nej, det är bra. Jo, jag har en morot. En morot. Du kan laga ordning den om du vill. Du får mer mat då. Jag har följt just nu. Vi är bara på dag ett så det är fett lugnt folk. Du säger cook. Cook. Så. Det bästa med roboten är han kan käka typ mat som har gått ut också. Han kan jag har roasted birch nuts. Roasted carrots och... Jag rostar typ allting förutom frön. Ja. Eller vänta, nej jag tror inte jag rostade något utom frön. Sen ska jag göra en krans också. Få upp min lilla hjärna. Oh, toasted seeds. Oh, yay! Okej, dag två. Nu måste vi leta sten, guld och mat. Plocka, nu måste Nils framförallt. Mat. Ja. No. Om vi har, vad fan är det? Fyra gräs och en kvist här för mig. Då kan vi göra en... Det är två kvistar och sex gräs. Då kan vi göra fäller till kaninerna här. Jag ska sätta upp ett par stycken. Ja, det är... Bra. Får man mat. För det är typ as nice. Kan vi grilla kanin? Åh, en sten! Det bussar. Fuck yeah. Jag gillar att Nils bara smiger runt på sin tänder fortfarande. Men den tar ju aldrig slut va? Nej, men jag vet inte varför du har den. Det är helt onödigt. Du måste ha din pickaxe fram eller någonting. Vi måste leta sten! Resursen! Där. Kaninfällena kan vi skita om ni är där så jag hugger lite trä. Kan jag höra. Plocka gräs Nils. I'm picking up. We need as, alltså vi behöver verkligen as mycket gräs. Det är som jag säger, det är bara plocka typ allting för fan. Det är ingenting är meningslöst. Jo, det är jävla nightskiten som är från sten, det är värdelöst. Kan vi gå upp hit? Vi typ lämnar Andreas. han klarar sig, han är robot. Hur mycket blommor har du, Nils? Blommor? Inget skit. Plocka dem. Om du kan en krans om du har 12 stycken. Ja, det är bra för den hjärnan där. För om hjärnan går ner blir du knäpp. Totalt psycho, se saker som inte finns. Fucking grodor också, jag hatar dem här. Ah, shit. Shit, alltså. Jag kan göra fler. Jag måste göra en till lyxan till sen. Behöver mer vid. Just det, den här trägubben. Ja, men han kommer bara om vi hugger ner för mycket. Så vet du inte att du typ hugger ner varenda träd så är det lugnt. Jag går bara efter de största träden för att slippa man hugga ner. Nej, det är bra. Det är fakt. Han kommer komma och våldta dig, Andreas. Hej då.
Vi lämnar dig med trägubben. Jag hittade ett bibo här borta. Ja. Kan vi göra något med det? Ja, vi kan anfalla dig och ta honung, men det är inte värt det, för vi kommer bli ägda. Plocka blommorna, plocka blommorna. Okej. Okay. Och slå ihjäl fjärilarna med, för man får asmycket liv av det. Så om vi tappar liv, så är det bra. Vad fan, det finns inga guldstenar än så länge. Är det någon som har sett det? Nej. Jag kan in. Här uppe finns det mer flint och skit också. Jävlar vad grejer det fanns här. Det är det bästa stället. Det finns så mycket som helst. Morot här också. Noise. Vad fan är det här nu då? Okej, det var inget intressant. Nils, försök att slå ihjäl kaninen. Vänta, jag plockar blommor här. Det är så fjantigt egentligen, bara jag plockar blommor under min korkek. Jag behöver en till så kan jag sätta en krans nu då. Ja! Det här, jag hittar en blomma. Kom hit fjäril. Kom hit ditt fucking as. Det här är varenda Don't Starve-avsnitt någonsin. Jag jagar en fjäril i typ 3 minuter. Yes! Okej, nu ska vi crafta här. Vad fan ligger den under då? What the fuck är det här? Vad är det som hänt nu då? Men det är typ någonting som exploderar, ser det ut som. Där är kransen. Det där, blir jag snygg nu? Jag ser. Kom hit min fru så jag får titta. Jesus, ja det är snyggt. Fan, jag har inga så här pupiller. Nej, hon är galen. Hon är knäpp i huvudet den här kärringen. Varför tror du jag vi är ute i skogen? Det är vårt sista försök att få så här förhållandet att hålla ihop typ. Vi måste göra någonting tillsammans. Alltså de här jävla bina. Jag har 3 kaniner. Nice. Jag la ut ett par fällor, har du kollat dem eller? Ja, det är därför jag fick dem. Jag håller på och jagar in en fjärde, så. Och sen lägger jag ner den fällan, kan jag tyvärr inte göra som murder. Sorry. Pick up. Åh, det är mullvad här, fuck yeah. Nice. Kom hit en jävla mullvad, snälla dyka upp. Nils! Kom hit. Du kan locka fram dem om du lägger typ morot på backen. Där är den! Fuck you! Teamwork. Dogan. Yes, ja, nice. Jag fick köttet.